Ja, håller du med? Rullar det på bra? Ja, om det tycker jag. Det brukar vara när man kommer in och vinner något lopp, då brukar det flytta på. Vad hade du för tankar om King Chaos och det här loppet idag inför? Nej, men jag hade en bra känsla. William sköt ju om den och var väldigt nöjd med den. Jag har sett de senaste loppen har gått väldigt bra, så att jag hade en bra känsla. Vad var det för känsla när du körde ut i loppet, när du fick känna på hästen? Nej, jättefin. Den kändes som att det var en stark och rejäl häst. Och kör man till Jörgen, då vet man ju att det är koll på grejerna. Hur resonerade du kring taktik och sådär? Nej, jag hoppas på att de skulle gasa lite mer så vi kom in i det. Och sen gick vi på här sista varvet och jag tänkte någon jäkel går ut. Men nej, jag fick tugga själv och ja, han visade att han var bara bäst. Vad hade du för feeling i det läget? Nej, jag ville bara hålla i han, liksom hålla han på bett och känna att han är kaxig liksom. Och ja, det gick bra. Härliga dagar, härlig kväll att vinna lopp i. Ja, verkligen, helt fantastiskt. Och lite publik också, så att, ja, jättebra. Stort grattis. Tack. Carl Philip Lindblom åt Jörgen Westholm alltså och King Chaos.